Välkomna! Vi ska ta och prata om Nordnet Markets, alltså börshandlade produkter, när de passar och när de inte passar. Med mig har jag Ekka Lundin, trader. Välkommen! Tack! Och då ställer jag den första frågan. När använder du börshandlade produkter, om du nu använder det? Nej, men det är ju när jag kanske vill ha en hedge. Ja. När jag kanske vill ta ett bett. När jag kommer åt marknaden som är lite svår att komma åt. Typ råvaror eller index och sådär. Ja. Men så hedge då för att så här, gå kort det du redan har lång eller vice versa? Ja, exakt. Eller kanske jag har någon aktie som jag vill vara kort i. Ja, okej. Okay, ja. Negativ och kanske vara lång en annan och hedgea så. Men sen är ju så här, börshandlade produkter, den stora fördelen är ju att du får likviditet. Det finns en market maker som ställer priser som du handlar mot, men den är ju under liksom, ganska normala börsförhållanden. Så här, hur parerar du det? För generellt sett så funkar det ju, men det är inte alltid. Nej, det är ju verkligen när det kanske blir riktigt stökigt på marknaden och underliggande har kanske svårt att ställa priser eller att det är allmänt stökigt, så kan ju market makerna dra sig ur och då, det är ju ingen risk man kanske vill ta. Nej. Ingen som man ska ta. Så att undvika kanske de riktigt hektiska perioderna i sådana här produkter. Ja, och åtminstone vara beroende av dem. Ja. För det är det man behöver någonstans greppa, att det här är ju ett derivatinstrument som speglar någonting. Så du får ju ett lager till. Och det är ju den market makern ställer priser mot dig. Det gör att du kan ta ganska bra size. Mm. För du har ju hela tiden en market maker som köper och säljer emot. Men så länge marknaden är ganska normal så kommer det där fungera. Verkligen. Sen är ju Nordnet Markets inom erbjudandet så är det ju courtagefritt. Mm. Så det är ju rätt schysst. Så länge man bara lägger en order över 1000 spänn så är det courtagefritt. Men de är ju inte avgiftsfria. Så det finns ju, det är en hävstång. Så ju mer hävstång, ju mer lån. Därmed också ju mer ränta. Mm. Så här, hur länge har du positioner? Är det dagar, veckor eller år? Eller? Nej, men det är ju mer dagar, veckor. Okay, ja. Och det är ju, det dras ju på priset hela tiden. Så det är ingenting som kommer dras från kontot, de här räntorna och sådär. Nej. Så att det, är det smidigt så sett? Ja, exakt. Det är det. Men man kan ju ha dem över en lång tid som ett år också. Men man behöver ju inse då att så här, ju mer ränta, eller ju mer hävstång, ju mer ränta. Och det kommer att äta upp en del av det investerade kapitalet. Ja. Sen är ju räntan i det här läget ganska låg, så sett. Men ja, det är ändå en ränta. Ja. Sen är det ju hävstång. Mm. Är det någonting som du är försiktig med? Eller är det själva liksom anledningen till varför du är intresserad av dem? Nej, men det är ju jättesmidigt. Och bara man är införstådd på risken och liksom kanske med hävstången och sådär, så är det ju ett väldigt smidigt sätt att kunna ta ganska stora positioner eller en hedge eller ett bet på någonting utan att kanske allokera eller sätta av mycket kapital. Ja. Mm. Men då är det när du är ganska övertygad om att så här, nu, det är den här riktningen jag verkligen tror på. För hävstången med går ju båda riktningar. Ja, visst är det så. Om fel så kommer det ju äta upp också det investerade beloppet. Det är ju fördelen också att du äts ju aldrig mer än de pengarna du har satsat. Det är ganska bra. Men det är inte så du använder det som någon form av binär position. Nej, det är det väl inte. Allt eller inget. Men det är ju, som jag sa, att det är ganska kapitalsmart. Liksom, så där. Även om man har koll på sin exponering och sådär och förstår vad som, hur prissättningen är. Och, så är det väldigt smidigt för att hantera kapital, tycker jag. Ja. Men vad är det, vilka underliggande är det du handlar mest? Är det indexprodukter? Framförallt index som är ganska lätt tillgängligt att komma åt. Det är lätt att förstå prissättning, tycker jag. Ja. Och roligt att handla. Det är viktigt det också. Sen finns det ju aktier, råvaror, valutor. Men det här är ju generellt sett på de större underliggande instrumenten. Ja. Så att är det småbolag, men då finns det inte börshandlade produkter generellt sett. Nej. Utan storbolagen, men framförallt då indexen. Mm. Och då kan man ju även få de utländska indexen. Exakt. Ja. Använder du det emellanåt för att hedga mot en annan marknad? Eller är det... Ja, men det kan absolut vara ett case. Ja. Att OMXen har gått för starkt mot aktien till exempel. Mm. Då ska man ju också titta mycket på valuta som påverkar. Så att handlar man kanske utländska index och sådär, så under en längre tid så kommer ju också valutan att spegla av prissättningen. Ja. Mm. Men ofta så följer ju både DAXen och OMXen varandra
rätt bra. Visst. Men det blir skillnader och då kanske de där hålen täpps igen. Ja. Då kan man ta en lång kort mot varandra. Precis. Så att börshandlade produkter har många olika användningsområden, men det vill till att man använder dem på rätt sätt. Att man fattar att det är en ränta i produkterna, så de är inte avgiftsfria, även om de är courtagefria. Ja. Och att det finns hela tiden en market maker som du handlar mot. Den kommer inte bry sig särskilt mycket om vart du är liksom positionerad. Det är inte så att den har motsatt tro om marknaden, utan den ska bara ställa priser. Men den gör det under normala handelsförhållanden. Så att blir det väldigt stökigt, så behöver man vara beredd på att... Exakt. Då kommer det vara lite svårare. Mm. Någonting som flera personer kanske också missar, det är att man kanske ser att okej, OMX är ner 1%, men varför är inte min produkt ner någonting? Mm. Men då har det inte skett något avslut i produkten. Så oftast gå in och titta var market makern ställer priser, så får man ju se en aktuell, ja, bättre vyra. Liksom. Egentligen var det riktiga, priset där. Ja, exakt. Den är, har man det i portföljen, ja, så märker man att det kanske inte sker någonting, men produkterna rör ju sig. Så att, kolla köp- och säljkursen. Då får man aktuell. Då får man den aktuella. Mm. Bra, stort tack Eka. Förklara lite börshandlade produkter. Yes. Och tack till er som har tittat. Hoppas att ni har fått en bättre bild av det. Om inte annat, så ställ frågor i kommentarsfältet, så kan vi fortsätta diskussionen där. Tack så mycket. På återseende.